Ja, vi ska prata lite om en app som sagt som vi har utvecklat på Stockholms stadsbibliotek i samarbete med Malmö stadsbibliotek. Jag kommer från Stockholms stadsbibliotek, digitala biblioteket, och Jenny kommer från Malmö stadsbibliotek. Ja, det här arbetet har föregåtts av en ganska lång period av undersökande och funderande och vad ska man kalla det? Tvekande kanske. Många år har vi hållit på att utreda det här. Vi har ju vetat i många år, vi har jobbat med utveckling av digitala tjänster på Stockholms stadsbibliotek sedan många år tillbaka. Men aldrig riktigt gjort någonting för barn kan man säga. Och samtidigt så har det varit uttalat hela tiden att barn är ju den viktigaste målgruppen och en av våra högst prioriterade och så vidare. Det här är en ganska stökig bild, men den visar lite olika delar av förberedelsearbetet som vi har på med genom åren. Vi har haft flera olika projekt där vi har tittat på behovet av beskrivande data till exempel. Hur ser det datat ut som vi har tillgång till, alltså beskrivningstexter, omslagsbilder och så vidare. Och vad behöver vi för att kunna presentera böcker på ett sätt som då den här målgruppen tycker är lockande och relevant. Och det här, det är bland annat en effektkarta som man gör för att titta på behovsanalys. Och det är lite exempel på gammal metadata som vi har använt. För det har alltid visat sig genom alla år i våra undersökningar att vår data inte duger. Speciellt inte för barn. Det finns inte bra anpassade texter, det finns inte bra anpassade taggning på kategorier och så vidare. Och omslagen duger oftast inte. De är oftast för lågupplösta och de är oftast otillräckliga för att presentera i bra digitala tjänster. Så att när vi inledde det här arbetet med utvecklingen av Bibliks, vilket ju inte har pågått så länge, utan det är ju kanske 1,5 år tillbaka sedan vi startade själva utvecklingen, då insåg vi att vi har väldigt mycket handläggning vi var tvungna att göra för att ta fram det här datat. Och det, mycket av arbetet i utvecklingen av appen är behandling av datat och skrivande, anpassning av nya texter. Vi har varit tvungna att skanna omslag själva direkt från fysiska förlager därför att förlagen kan inte riktigt förse oss med den tillräckligt hög kvalitet och så vidare. Och så det har varit en väldigt stor del. En annan väldigt stor del är att vi har jobbat med att inkludera barnen väldigt stor utsträckning i utvecklingsarbetet. Jag tror att det är 200 barn eller någonting i den stilen sammanlagt som har på olika sätt deltagit i fokusgrupper. Vi har följt en skolklass som har gjort användningstester med vid ett flera tillfällen. Och vi har varit ute på, det här är från Stockholms kulturfestival tror jag, och gjort en del punktinsatser och så. Så väldigt mycket dialog med barn kring funkar de här texterna, funkar de här interaktionerna, funkar de här bilderna och så vidare. Hela den kategori uppsättning vi har som Jenny kommer att visa lite senare är framtagen nära samarbete med barn. Vi har testat alla kategorierna på barnen och så vidare. Så det har varit en otroligt viktig del. När vi inledde projektet så hade vi några mål uppsatta för oss. Så de lever vi fortfarande och vi kommer att mäta effektmålen utifrån dem. Hur vi har lyckats. Det första är att barn ska hitta till sin egen läslust, hitta till sin läsning själva med den här appen. Egentligen utan att de behöver någon förmedlare. Vi ska åstadkomma högre träffsäkerhet när det gäller, eller relevans när det gäller tipsningen. Ofta när vi träffar barn i det här arbetet så säger de att de blir rekommenderade saker som de inte är intresserade av ungefär. Det är en vuxens idé om vad de ska läsa som de presenterar sig för ofta. Så det var en viktig del. De upplever högre relevans i tipsningen. Och en minskad tröskel till läsning. Att det inte känns krångligt och jobbigt och så vidare. Och där är mycket utmaningar när det gäller digitala tjänster som vi har möjlighet att utveckla. Det är krångligt med e-media, med nedladdning och så vidare, ofta. Vi valde ganska tidigt att fokusera på en speciell typ av persona, kan man säga, en användartyp som vi har valt att kalla tröskelläsaren. Och det är, de har lite lustiga namn de här, Sena Sam och Lustlösa Liv, men det är barn som har kommit efter sina kompisar ganska ofta i läsning. De känner inte någon läslust själva oftast.
det är oftast lite skam förknippat med att de inte har kommit igång eller att de inte läser lika mycket som sina kompisar och så vidare. Så de vill inte bli utpekade och känna sig dåliga på läsning och så vidare. Så det är en lite trickig grupp att utveckla för, kan man säga. De har berörelseskräck med allting som är riktat till barn bland annat. Vilket ju är något av en utmaning om man utvecklar en tjänst för barn. Det får inte heta någonting med barntjänsten och så vidare. Det får inte se barnsligt ut så som de uttrycker det då. Det har varit en väldigt utmanande del i det, hur man ska nå just den här gruppen. Så det har varit en viktig del i själva utvärderings- och utvecklingsprioriteringen. Vilka funktioner som är, hur påverkas interaktionerna av just den här inställningen som den här gruppen har. Faktaböcker är till exempel en sak som ofta leder in de här barnen på läsning. Och där har vi väldigt dåligt urval på e-boksidan idag. Så det har varit en utmaning också. Det här ska illustrera att vi har gjort en del vägval på vägen. Det står vi en del vägskäl. Den största saken kanske har att göra med formatet där. Att när vi började arbetet så var det inte bestämt att det skulle bli en app. Det är ganska vanligt att man bestämmer sig först för vi ska ha en app, kommer min chef säga. Gör en app, Oskar. Men så var det inte i det här fallet, utan vi visste att vi skulle göra någonting för barn. Och att det skulle vara i digitala kanaler då såklart. Ganska tidigt i behovsanalysen så insåg vi dock att det var app som gällde. Därför att den här, delvis så är idag användandet av mobila enheter på vår vanliga desktop-sajt där hälften av nedladdningarna och hälften av surfningen sker från plattor och telefoner redan. Men den här gruppen också har i princip ingen relation till desktop-webben. De sitter inte vid en dator. Men de konsumerar digitala kanaler via surfplattor oftast eller telefoner. Så det var, blev en viktig ingång. Idag är det bara svenska. Vi sparar böcker på svenska och det har ju med boksurvalet att göra. Och det har att göra med resurser såklart. Så den riktar sig till barn som kan läsa på svenska. Men det är ju någonting som naturligtvis har varit med i. Ska vi kunna göra den flerspråkig och så vidare. Ett önskemål som är väldigt vanligt är ju att det ska finnas ljudböcker i den. Och det gör det inte idag. Vi gör det bara e-böcker för läsning. Det har också med utbud att göra. Det har lite med resurser att göra. Men det är en sak som väldigt många barn, och kanske säkert de här tröskelläsarna då, efterfrågar. Så det är vi helt medvetna om. Nu ska jag lämna över till Jenny här som ska beskriva bibliotekariens vardag när man arbetar med bibliotek. Jag ska presentera mitt alter ego här. Så vi pratar lite om urvalsarbetet. Och tänket kring själva urvalet som vi gör i Biblix. För att det är väldigt viktigt och ett gediget jobb som ligger till grund för hela urvalet som vi faktiskt har. Och vi hela tiden gör. För det är ju så att det finns ju så himla många bra böcker. Och vad ska man välja? För det hade varit enkelt att bara ta... Ja, men det är klart. Hör ni mig? Ja, bättre nu. Det hade varit enkelt att bara ta alla bra böcker. Men så riktigt kan vi inte tänka även om vi hade velat det. Utan till grund för hela arbetet har vi en gedigen policy. En omfattande policy som i korta drag går ut på att vi ska hitta böcker där alla barn känner att de hittar någonting att läsa. Det kan vara allt från att vi presenterar titlar som inte bara är nya utan lite äldre. Vi vill visa på bredden i bokutgivningen. Vi tittar också mycket på omslagen. Vi vet att barn är väldigt, väldigt kräsna när de kommer till omslag. Det är otroligt viktigt vad de väljer för bok utifrån omslag. Det vet vi att de gör. Barn vill också veta seriedelar. Vilken ordning seriedelen, vilken serien kommer i. Vilken är nummer 22 i Lasse-Maja till exempel. Sånt vill de veta. Vi har också tittat mycket på läsnivåer. Inte mycket ålder här, utan vi vet att barn... Det skiljer väldigt mycket i, bara för att man är 6 år till exempel, så kan man befinna sig i otroligt olika nivåer vad gäller läsning. Man kan precis ha börjat liksom, ljuda till att läsa kanske Harry Potter när man är 6 år. Det är jätteviktigt att veta när vi ska lotsa barnen rätt i tjänsten. Så läsnivåer är också jätteviktigt. Något som vi också tar hänsyn till är
jämn fördelning mellan könen, och det är både författare men det är även huvudkaraktärerna i böckerna. Det ska också vara, böckerna vidgar barnens världar. Det ska vara att alla barn ska kunna känna igen sig. Så att det är mycket att ta hänsyn till här. Men det är samtidigt väldigt viktigt, och vi lägger otroligt mycket jobb på det här. För vi är ju barnbibliotekarier som jobbar med urvalet. För att det känns som att ska det bli bra så ska det göras av rätt personer. Känns lite som att det lät lite kackligt där, men... Vad sa du? Oj, shit. Jag tänker att jag ska visa er det här. Vi hoppar in i Biblix. Vad möts man av då när man kommer in i appen? Jo, man kommer in på första sidan här. Huvudkategorier finns det 18 stycken. Varje topptitel i Biblix tillhör en huvudkategori. Sen kan man bli tilldelad en underkategori. Man ställer in vilket ålder. Den här tjänsten riktar sig till barn mellan 6 och 12 år. Man får information om bokserier. Den här första sidan är som en skyltfönster, kan man säga. Det här man ska ledas från det liksom populära till det lite mer smala, känns det. Så här är det som ett skyltfönster, hög igenkänningsfaktor. Vi går mycket på statistik, vi vet vad barnen gillar att läsa. Så visar man en bok som de känner till, då kommer de automatiskt djupare och djupare in i tjänsten. Vi hittar kanske någonting som de kanske inte annars hade hittat. De här listorna uppdateras en gång varje vecka, så vi får på med 5 nya titlar. Så att den hela tiden förändras. Det är också viktigt för barn, för de är kräsna. Händer ingenting nytt, då kan man gå någon annanstans. Det är jätteviktigt. Här är själva bokposten. Då har vi kommit till Trondheim i Gamla stan. Den tillhör spännande, läskigt och fantasy. Här är den här informationen som jag pratade om innan, som barnen tycker är väldigt viktigt. Finns det bilder i boken? Hur många sidor har boken? Och hur stor är textstorleken? Beskrivningstexter är också väldigt viktigt, som du sa och påpekade innan där. Det ska liksom få barnet att vilja läsa. Sen kommer den här vidare tipsningen. Det här är den digitala bibliotekarien kommer in. Det är nämligen så att från den här boken så leds man in. Man får seriepresentationer, vilken är nästa del i serien. Man får förslag på en lättare bok. Om man tycker att den här är lite svår, så får man förslag på en svårare bok också. Om man gillar den här typen av böcker, då får man ytterligare förslag på liknande böcker. Så det här är, man kan säga att den här digitala bibliotekarien ska möta på golvet, fast i appen ser det ut så här. Vad händer om man trycker på läsboken? Vad händer om man trycker på? Det gör vi. Då kommer man direkt in i den här inbyggda strömmande läsaren. Så att man läser alltså boken direkt när man tycker att man vill läsa boken. Det här är för att trösklarna ska vara så pass låga så att till och med ett barn ska kunna klara av. I det här fallet är det ju då tröskelläsaren som inte alls är van. En sak apropå tröskeln som vi gjort också, det är ju att man måste registrera sitt lånekort. Men vi har 3 lån som vi bjuder på innan man registrerar sig. Så att som... Oavsett vem du är, så att säga, oavsett om du inte har lånekort i Malmö eller Stockholm eller Katrineholm, som är de som idag ingår i projektet, så kan man göra 3 nedladdningar som provlån, så att säga. Och sen så tar vi den kostnaden av lånartat över de som deltar i projektet, så att säga. Jag ska säga också att idag har vi ungefär 2000 titlar, bara hälften är direkt nedladdningsbara i läsaren, så man kan läsa direkt. Kan du säga något? Jag lurade dig om tiden, vi har lite mer tid. Men jag kan säga också om den här strömmande läsningstjänsten, så att man kan läsa att alltså böcker kan ju också vara väldigt laddat, en fysisk bok. Det är också en annan aspekt, just att det ska vara så pass enkelt för att tröskeläsa då, att här behöver man inte ens visa att man läser en bok, om det är nu pinsamt, utan man bara gör det. Det bara händer. Antingen telefonen eller sin iPad. Det blir helt odramatiskt. Alltså. Det känns väldigt fint. Så är det något om profil? Ja, det här är 2 nya. Ja, vi kan säga om profiltjänsten som har tillkommit nu de senaste 2 veckorna. Det händer ju hela tiden saker med appen på den här resan. Under hösten är det ju fortfarande ett pilotprojekt, och tanken är att vi ska hela tiden ha kontinuerlig kontakt med barn och alla som har någonting att
tycka till om. Här är en tjänst som där man kan helt enkelt skapa listor på vad man läser just nu. Vad man vill läsa. Vad man har läst. Så kan man även betygsätta böckerna. Så det är helt nytt. Det blir en kombination av det man läser längst till automatiskt. Och precis. Så man bygger egna listor och så. Sen är det också fint att till exempel om jag läser Tågmysteriet. Jag läste den igår kväll. Så laddar jag in på Bibliix nu på morgonen så kommer den titeln upp. Första sidan så jag kan direkt gå till Tågmysteriet via frukten. En sak som vi har pratat en del om under utvecklingen, det är ju betygssättning och den typen av när man visar kanske hur mycket man har läst och om ens profil ska vara synlig för andra så, för det är ju ett incitament till användning. Och där har det varit ganska utmanande när det gäller just den här tröskelläsarmålgruppen som vi har tittat mycket på. För eftersom att det är känsligt att man inte läser mycket kanske till exempel. Eller det är mycket som är förknippat med det här som gör att barnen tycker att det är, som samtidigt kan vara sånt som är lustfyllt. Så det har varit en väldigt svår balansgång och därför har vi avvaktat med en hel del saker som vi har känt oss lite osäkra på. Som kommer att kräva lite mer testning tror jag. Jag kan också tillägga att precis som det här är en tjänst för tröskelläsaren så är det ju precis lika mycket en tjänst för att läsa just barnen. Gillar inte de den här, då gillar inte tröskelläsaren heller. Så det är klart att de är lika viktiga i det här också. För de måste ju också gilla dem. Ja, det är väl en av de absolut viktigaste aspekterna. Absolut. Att den gruppen inte ska känna sig särbehandlad. Man vill inte ha någonting som är, det här är en app för dig som har lite svårt för att läsa. Utan man vill använda precis samma som ens kompisar gör och så vidare. Så det är en jätteviktig aspekt. Och därmed måste vi göra någonting som även deras kompisar som inte har svårt för använder. Alla är där på samma villkor. Ja. Jag ska säga någonting om nuläget och framtiden när det gäller appen. Idag så är det alltså Stockholms stadsbibliotek, Malmö stadsbibliotek och Katrineholm som är med som en pilot. Där vi ville testa med en mindre kommun också hur det funkar för deras del att delta i ett sådant här projekt. Men vi vill såklart se mer av det här. Barn som kan använda appen och läsa i appen. Och ända från början på det här projektet så var avsikten att vi skulle titta på hur den kunde delas till andra kommuner. Egentligen nationellt var grundinställningen. Så parallellt med det här och långt innan det här också så har vi jobbat ganska mycket med att utreda vilka samarbetsformer som man skulle kunna använda sig av för att kunna dela den utvecklingen vi har gjort nu. Därför behoven ser ju likadana ut över hela landet. Det är ju på sätt och vis när vi har sett det här växa fram och det har gått så bra i det här projektet så känns det absurt att vi inte skulle kunna använda den, att inte fler skulle kunna använda den. Men det finns, har det visat sig, och det visste vi innan också, men det finns juridiska och praktiska såklart och inte minst ekonomiska hinder kan man säga för det. Eller i varje fall försvårande omständigheter. Vi har haft mycket dialog med nationella aktörer och regionala aktörer och så vidare. Vi har en lång lista på kommuner som vill vara med och som säger sig ha budgeterat redan förra året för att stoppa in pengar i år i den. Men det går inte riktigt att göra så av olika skäl. Men vi fortsätter den dialogen med flera olika aktörer för att titta på vad kan man göra för att sprida en sån här tjänst. Och i vilka konstellationer. Nu tror jag under nästa år så kommer vi Malmö och Stockholm att jobba på och så får vi se vart det arbetet leder. Men vi har fortfarande starka förhoppningar om att det ska gå att lösa det på sikt. Ja, jag ska passa på att säga också att om ni vill titta på appen eller om ni vill ha såna här lite goodies här, då kan ni prata också med Nanna och Julia och Caroline som är alla bibliotekarier som jobbar i projektet. Som har med sig paddor och grejer så att man kan dema för er om ni vill bläddra lite och kolla hur det funkar. Ja.